Idag ska vi titta på Lion Steel B40 och B, det står för Bushcraft. Ni som prenumererar på vår kanal har sett att vi gjorde en unboxing av den här kniven ganska nyligen. Men nu ska vi alltså se vad den går för i fält så att säga. Men för er som inte kommer ihåg så ska vi droppa specifikationerna lite snabbt bara. Det är alltså en italiensk kniv med svenskt stål som heter Sleipner. Den är ungefär 22 cm lång och är fulltånge, alltså stålet går raka vägen genom kniven. En grej med den här är att de har skarpslipat där tången sticker ut i bakänden på kniven för att man ska kunna använda tändstål där. Det är för att Lion Steel, de slipar ryggen på sina knivar rund för ergonomins skull när man tar i med tummen. Det finns med lite olika handtagsmaterial, lite olika träsorter, framförallt Santos, lite oliv och sånt där. Det finns även med G10, men det här är Micarta. För den som vill veta mer om den här kniven så kan ni klicka här uppe för att komma till unboxing-videon då. Men vi lägger även en länk här nere i beskrivningen om ni vill kika på den efter den här videon. I den här videon ska vi framförallt reda ut den här stora grejen. Hur bra fungerar den att använda till eldstålet? Det är ju stora grejen med den här kniven som jag vet att väldigt många är nyfikna på. Men sen ska vi testa att preparera lite trä för en bågdrill. Nu kör vi! Vi börjar med att kika på den stora frågan kring tändstålen, hur väl den här lilla kanten kommer fungera. Först och främst så ska jag väl säga att jag är lite skeptisk till idén. Och det är främst för att när man ska hantera den här kniven då så tar man den antagligen från bältet. Och ska man då hålla på att hantera den så här när man kör eldstålet med den vassa äggen här. Det känns lite si och så faktiskt. Då hade det varit bättre om de valde att ha en dangler här så man lätt kunde knäppa loss allting och ha fodralet med när man skulle hantera eldstålen. Men nu ska vi se hur det går med själva tändstålen. Vi tog med ett grovt och ett lite tunnare så att vi kan testa hur det funkar med båda. Men först vill jag veta hur det funkar om man absolut vill testa att använda ryggen på den här. Så vi får se hur det här går. Ja, ni ser, det gick ju ungefär inte alls. Det är lite synd. Även i det avseendet om man ska skrapa bark och grejer av diverse grenar och sånt där som man vill göra ibland. Den rundade ryggen i Bushcraft-sammanhang övertygar inte riktigt. Men nu ska vi testa deras lösning på tändstålen. Ja, gav ju en ganska bra gnista. Men det var inte lätt kan jag tala om. Men alltså det funkar ju. Men ytan är för liten. Man skulle behöva ha den här lite längre ut. För den tar i Micarta-handtaget här. Så man får inte till rätt vinkel. Testa det igen. Det var inte lätt. Det här kommer kräva övning, definitivt. Testa med den lilla, kanske lättare. Ja. Så det är definitivt lättare med ett tunnare eldstål och det är på grund av att den här ytan är väldigt liten. Vidare så tror jag att om man monterar en fångrem, med andra ord en lanyard här, så kommer det här bli väldigt omständigt. Så nej, den här måste formas om för att bli helt användbar. Alternativt att de funderar över ryggen som man ändå vill använda på andra vis. En sak som man gärna vill att en kniv ska klara av är att batonera ved. Vi tycker om att använda våra knivar för att bearbeta bränsle till vår eld. Kniven ska få tackla den här biten björk. Det här är en fulltångekniv så den har ju väldigt bra förutsättningar att hantera den här typen av misshandel som vissa säger av knivar och ändå komma ut ur uppgiften med hälsan i behåll. Den har inte så jättelångt blad däremot så man kan inte ta de kraftigaste vedträna direkt. Men vi testar. Den är lite kort även för den här lilla. Jag kanske tog en lite för stor bit känner jag. Vi får bara plåga spetsen lite extra helt enkelt. Och det är ett bra test bara det, men våran klubba tar en del stryk här. Sådär då. Där fick den jobba. Vi plågade spetsen här längst ut riktigt ordentligt för det var inte mycket yta kvar att slå på. Men det är väldigt tjockt blad i den här så den borde klara en del. Vi kör vidare. Då så.
Vi hade väldigt segt trä med oss här så kniven fick faktiskt plågas lite. För att det var ganska tjocka bitar också, så det var väldigt hög belastning framme på spetsen. Men det gick ju alldeles utmärkt, och för den här uppgiften så kommer kniven inte svika. Men det går inte att köra hur tjocka bitar som helst. Så det får man tänka på. Då är det en större kniv eller en yxa man behöver ha med sig. Nu är det täljdags. Vi ska nämligen göra själva centrumpinnen som roterar då till en bågdrill. Så låt oss se vad Lion Steel B40 går för när det gäller att tälja. Nu sätter vi igång. Det är bra bett i den här kniven och det är en tålig slipning. Men det är ingen Scandi-grind, och Scandi-grind-slipningen är fördelaktig när det kommer till att tälja. Men den här tar mer stryk och det gör kniven mer mångsidig. Ergonomin är, den är alldeles utmärkt för att sitta och tälja med en längre stund. Och storleken är väl anpassad till täljning också, skulle jag vilja säga. Men överlag så kanske det är lite för liten för min smak. Men det är upp till var och en. Då har vi täljt ut den här borren, eller vad man vill kalla den, till våran bågdrill. Och det gick väldigt bra, ska jag säga. Den här kniven, den är nice att göra så här täljuppgifter med. Så det får den faktiskt, det får den skryta med, tycker jag. Både ergonomin och skärpan i stålet bidrog till att den var bra att jobba med, helt enkelt. Så för att runda av vad vi tycker om den här kniven då har vi ju bedömt den lite olika här inom Friluftskanalen. Vi är enade om säkerhetsaspekten när man ska använda den här eldstålsytan. Det känns lite risky. En dangler eller någonting hade varit bra för att kunna nyttja den med fodralet på. Angående själva funktionen då så var vi lite delade. Personligen så tycker jag att den ytan är lite för liten, den blir lite omständig liksom. Medan William tyckte att det funkade bra. I övrigt rundade ryggen, jättefint ur ergonomisynpunkt. Sämre när man ska skrapa av bark och smågrenar och grejer. Så domen för den här kniven är som följer. Att den hör väl inte riktigt hemma hos hardcore bushcraften, då den saknar vissa egenskaper och den är inte riktigt helt genomtänkt på den fronten. Men som friluftskniv så är den kanon, tror vi, om man inte behöver något lite större. Den är robust och har riktigt god kvalitet och fin ergonomi. Så det är absolut ingen dålig kniv, men den är inte 100% bushcraft, vilket man verkar ha ämnat när man designade den här. Tack för att ni tittade, och glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Följ oss på Facebook och Instagram och kika in på vår kanonfina hemsida www.friluftskanalen.se.